Moving on. Det är något dåligt antar jag. The second source of fire is the gate to the ruin. Place a torch if you crave the void. Ja, vi testar det då. Wow! Surprise. What the fuck? Monster hype. Hur fan gör man här då? Så. Jag måste ha någon som stunnar. Debuff target. Bleed. Beast. Miss. Han missar. Oh shit. Underlying withdrawal. Ringing ears. Blurred vision. The end approaches. Okay, 2 damage. Ah ja, jävlar. Nej! Reeling, gasping, taken over the edge into madness. 2 damage per. Fem. Alltså jag kommer förlora jättemycket på det här.